Homicide, sweet homicide. Mordroten i Baltimore får tre nya utredare. Medan någon försöker bli av med de gamla. That bullet was meant for me. Uppdrag mord, söndag i tvåan. It's like all the plagues in the history of the world got squeezed into this one. Från början förstod man ingenting. Sen hittade man patient noll. Whatever it is, someone gave it to me. Men ändå ville man inte ta hotet på allvar. What makes you think I care? Angelica Houston, Steve Martin, Lily Tomlin, Phil Collins, Richard Gere. Party's over. Alla ville de ge ljus och pengar åt ett ännu olöst problem, AIDS. And the band played on söndag i ettan. Söndagsbio här i And the band played on. Ja, imorgon så är det tid för ett nytt och spännande avsnitt av Rederiet klockan 20. Före filmkrönikan så vill vi gärna visa ett litet klipp med, från inspelningarna med i vanligtvis så bistra Vera Bengtsson som ni aldrig sett henne förut. Vad var sant? Ser inte så förskräckt ut. Du ser rätt. Jag är återanställd av Robert Poster Black. Den nya ägaren till Dahlén och Remmelein. Han har gått om det med han. Jag måste öppna med dig då. Du har ingenting för. Han har gett sina rekommendationer.